När jag skrev min bok om IKEA insåg jag vilken stor roll reklamen spelat för IKEA. Redan från början satsade man på helsidesannonser som här i Allt i hemmets andra nummer 1956 och i Form 1959. I Tyskland förknippades IKEA med älgar. I Japan använde man vikingar. 1984 blev IKEA blågult istället för rött och vitt och då blev man mycket striktare. Älgar och vikingar försvann. Och utomlands var IKEAs reklam ganska kaxig. Här går man ut på den svåra nordamerikanska marknaden som har kallats den europeiska detaljhandelns kyrkogård. Under 1980-talet tog man fram en marknadsstrategi i form av en pyramid. I toppen på den skulle man arbeta med 3 sorters reklam: bas-, projekt- och idéreklam. Den mest kända annonsen av Brintfors och Leo Nordin var den här. Den har blivit ett bra exempel på idéreklam och hur man bygger ett varumärke. Och det var också Leo Nordin som kläckte den fras som allt byggde på. Inte för det rika, men för det kloka. Och man var stolt över sin reklam. Framför allt skulle man se till att IKEAs själ alltid fanns med. Men man skulle också plocka fram byråkraten inom sig. Ordning och reda skulle det också vara. En av annonserna löd: hörde du om mannen som köpte så dyra glas att han inte hade råd med konjak? Då fick IKEA brev från en konsumentmyndighet att spritreklam var förbjuden. Men Leo Nordin svarade för IKEA om hur olämpligt det var att till exempel Duka hade spritglas i sina skyltfönster. Det bästa vore, föreslog IKEA, att trä små svarta huvor över glasen. Och myndigheten hördes aldrig av mer. En annan annonsserie väckte uppmärksamhet inför valet 1982. Socialminister Karin Söder hade tagit fram en lag om lördagsstängt på Systembolaget. Nu hade folk förstått idén bakom IKEA. Då ville man på allvar bli expert på heminredning. Man skapade miljöer med häftiga stilbrytningar, IKEA-möbler tillsammans med gammalt arvegods och designikoner. När man introducerade Stockholmsserien, nya klassiker, skojar man med sin en gång så unga och radikala kunder och välkomnade dem in i borgerligheten. Samarbetet med Brintfors ledde till många prisbelönade annonsklassiker. Kronan på verket blev bokstavligt talat den här. Janne Nord skrev texten. Ett annat exempel som är min personliga favorit är den här av Johan Månsson. Den var införd i tidskriften ETC. När Brintfors och IKEA gick skilda vägar kom Rönnbergs reklambyrå. IKEA hade det svårt med vardagsrummet och stoppmöbler. Man frågar sig, hur visar man upp IKEAs mjuka sidor? Lyssna på experten, lyssna på rumpan, blev svaret. Och det rådde minst sagt delade meningar om resultatet, både inom och utanför IKEA. Lennart Ekmark kom tillbaka som marknadschef och man anlitade en ny reklamfirma, Forsman och Bodenfors. Och när man gjorde en stor undersökning om varför det var så svårt att få in IKEA-möbler i vardagsrummen visade sig att IKEA var accepterat i vissa utrymmen, men inte där människor ville uttrycka sin personlighet. IKEA förknippades fortfarande med brist på fantasi och signalerade ont om pengar. Och istället för att visa hur kreativa IKEA var skulle man nu istället visa hur kreativa kunderna var. Man gjorde filmer med människor och kunder i centrum, inte möbler och produkter. Och det gav resultat. På 00-talet var IKEAs reklam lite extrem. Några tyska reklamfilmer som drev med svensk midsommarfirande drogs in 2005. Och på nätet kunde man läsa om arga elitformgivare som spred sin galla över IKEA. Men det var naturligtvis IKEA själva som stod bakom och riktade udden mot designvärlden.
IKEA Drömkök åt alla, den snurrande kökssajten, var världens mest belönade webbreklam 2006. Men alltså egentligen var katalogen bara ett medel. Det var ett medel för att sälja mer, för att dra folk till varuhusen och så vidare. Och finns det då ett annat medel så var det säkert okej, även för honom. Jag tycker faktiskt att de mer och mer har börjat likna en vanlig inredningstidning, typ Sköna Hem. Lever hemsidan upp till vad katalogen har betytt? Ja, hemsidan. Jag har varit inne och tittat på hemsidan och jag tycker att den är snygg, enkel och ganska inbjudande. Men jag tycker inte den skiljer sig speciellt mycket från Mio till exempel. Det skulle nog behövas med Ingvar Kamprads ord en riktig kraftsamling. Jag skulle vilja se en hemsida 3.0 om du förstår vad jag menar. Och vad skulle det vara? Jag saknar det där som är typiskt IKEA. Det som skiljer ut sig mot andra. Lite djärvare och lite roligare. De kanske inte är så annorlunda längre. Nej. Eller så inte lika viktigt för dem. Nej, man är ju ingen underdog längre. Utan man är ju faktiskt en maktfaktor, en maktspelare. Men jag skulle vilja ha lite mer det här med lågpris med mening med Ingvar Kamprads ord. Att de översätter det till idag. Jag tycker man har tagit ett steg tillbaka på något sätt. Du kan montera själv. Om du vill, säger man. Hur tror du att globaliseringen har påverkat IKEA? Jo, jag tror faktiskt att med åren så har det påverkat en hel del. Har du fler exempel? Ja, språket. Produkter med materiella fördelar. Apropå hållbarhet. Alltså det är skrivet, inte talat till det. Jag tycker att det ska vara ett direktare språk. Ja, det ska bli intressant att följa IKEA utan katalog. Ja, det var som Ingvar Kamprad sa. Det mesta är ogjort. Underbara framtid. IKEA samarbetar ju ofta med kända designers. Ja, alltså design är ju väldigt hypat just nu. Och egentligen tycker jag att det strider mot IKEAs grundprinciper om produktionsanpassning och teamwork och sådär. Men det är ju designkollektioner som ger uppmärksamhet och ger press. Så jag tror de är tvungna. Ja. Och sen finns naturligtvis bra produkter. Det är kanske nödvändigt. Ja. Och sen en annan sak. Jag skulle vilja veta på hemsidan hur stark kopplingen är mellan IKEA-konceptet och IKEAs själ och de som rent praktiskt gör hemsidan. Och reklamen idag, reklamfilmer på tv och i sociala medier, tycker jag är småputtrig, internationell och politiskt korrekt. Men tittar man efter så finns det ett otroligt utbud av IKEA-reklam i olika länder. Och det får bli en ny video om IKEAs reklam av idag.